Jag undrar vilken typ av kille jag hade haft om jag var gay. En sån där kanske? En sån fan borde rimligtvis vara mysig att krypa in i nu på vintern. Den är säkert händig också. Kan fixa hemma. Långa middagar. Mitt i veckan. Och så skulle han skratta så där bullrigt åt alla mina skämt. Vad står du och drömmer om? Skägg. Jag funderar på hur det skulle vara att leva med ett skägg.